ska vi se här, va. Ska vi ta och åka ner. Så där, ner här och så. Ska han ut till 8 ner i dag. Det visste jag säger till honom att han... Nisse, kan du sticka ut och öppna lucka 8? Så du måste se. Hej! Välkomna till Klasses julkalender. Ja, jag var tvungen att säga till Nisse att han skulle sticka iväg ut på en gång. För att han ska ju ganska långt ner nu. Åka ända hit ner och sen ut till den här fotbollen som ligger långt här nere. Ska vi se då var fotbollen kan vara någonstans här. Det ser nog fotboll. Och där var ju fotbollen ner. Då måste jag då hoppa ner då. Och, då ska vi se om man kommer ner här lite grann upp. Ja. Och, men titta, gick den ut då här. Men då måste man laga den. Du, man ska alltid, man ute sig så ska man alltid ha lite fin. Lite så som man vara rätt om. Om trädet som man har. Och knyta en liten fin knut. Alltså, nu grånen mår bra. Och lite rådigt. Oj, nu ska jag ta om man får kanuppen. En tomte från Mariefred skulle mycket hinna med. Han sålde sin ren och blir aldrig mer sen, för han åker numera moped. Just det. Och, ja, vad vore en jul utan jultomten? Då? Har ni tänkt på det? Ja. Nej, det... Dagen till ära så har jag tagit på mig en sån här fin tomteskjorta. Ja, innan jultomten kom till Sverige så fanns det gårdstomtar. Och de här gårdstomtarna, de var ganska små och var väldigt snälla och hjälpte till med djuren och skötte gården. Och så det var väldigt viktigt att man var snäll mot de här så att de var snälla tillbaka. Och, men de var lite lättretade de här och de tålde inte skämt. Så man fick vara väldigt försiktig med vad man sa till dem. Och de, ifall de blev arga så sa man att de kunde dra olycka över gården. Så ett sätt att vara snäll mot dem, det var att ställa ut en massa mat till dem lite då och då. Och speciellt till julen nu, då skulle man vara extra snäll mot dem. Ja, på den tiden då sköttes ju julklappsutdelningen av julbocken. Det kanske ni såg häromdagen när jag visade det. Men på senare tid så vet ni ju att jultomten han sköt ju om det här med julklappar. Och det gör han ju... Och det gör han i hela världen. Och i Amerika och i England, där heter han Santa Claus. Men det har ingenting med mig att göra, ska ni se. Oj. Ja, här ska jag visa er någonting som jag har plockat ut. Har ni sett vilka fina tomtar, va? Den här är inskickad av Emilia Strandberg från Gotland. Och den här har jag en till som jag har plockat ut. Den här tomten tycker jag är fin. Den har en liten bjällra längst upp i toppen på mössan. Och den är inskickad av Martina Svensson från Västra Frölunda. Jag ska hänga upp de här i granarna så att det syns väldigt. Jag tycker den var väldigt fin. Jag tror jag hänger Emilias här. Så, det är bra, va? Och sen Martina, jag tar och hänger din tomte här någonstans, tror jag. Det är bra. Där ska du nog hänga. Så. Och ni ska givetvis få en sån här fin mössa.
med klassiskt julkalendermärke på. Ja, då är det dags för lite rim. Och här har jag nu paketet. Kan ni lösa det här nu så är ni väldigt duktiga. Den du spelar mot, han säger stön och suck när du vispar in din segerpuck. Den du spelar mot, han säger stön och suck när du vispar in din segerpuck. Det var svårt, va? När jag kommer på det så ring då 0718 110 02. 0718 110 02. Och 46 öre kostar det. Här, Fnasse! Oj, här kommer han på skidor. Oj, vad det går. Det var väldigt... Vilken stil. Vilken stil han var. Låg stil här. Låg fort gör också. Oj, oj, oj. Ja, utförsåkning, det är grejer. Ja, här ska ni se. Det här är ett par helt revolutionerande skidor. Det är Fnasse supersofta. Och de här supersofta skidorna är gjorda för maximal snökontakt och perfekt puckelgrepp. Ja, de är ultramjuka. Som gör en nybörjare till en expert på några minuter. Ja. Och de här de rekommenderar jag alldeles speciellt till lite äldre åkare som börjar beställa knä. För att den här är följsamma i pucklarna och far upp och ner och håller kontakt med stöd på ett perfekt sätt. Ja. Och de här tänker jag börja serietillverka efter jul. Ja. Det är grejer här. Ja, vilka lagg, va? Vilka skidor. Tänker du åka på sådana här mjuka? Så... Det är ovanligt tyst här uppe, tycker jag. Måste kolla vad... Nisse? Nisse? Ja, Klasse, vad vill du? Kan inte dra en låt? Ja. Kan vi ta? Det kan vi göra. Men det grabbar vill att vi ska spela låt sen. Så ta något ta nå fint. Med glädje. Ska jag vara rivare? Ja, ta något rivet och fint bara. Ja. En, två, tre. Den här, den går ju i B. Ska han få sig riktigt?
1, 2, 3, 4, 5, 6. Ta jämte gubbar glad i såsen och låt oss mastiga lura, lura, lura. En liten tid vill leva här med mycket möda stort besvär. Ta jämte gubbar glad i såsen och låt oss mastiga lura, lura, lura. Ja, vad tyckte du om klassen? Var inte bra, va? Jo, det var ganska krångligt tycker jag. Nu är det dags igen. Ner i lådan. Ja, för er som inte har vet om det här nu, så är det här alltså ett slumpmässigt urval av alla grundskoleelevers telefonnummer i Sverige. Och jag ska ta en, ska se hur det går. Han Per igår, han tycker jag var väldigt fin. 7 år bara, ensam hemma var han ju också. Ska vi se här, ifall det är någon hemma på det här numret då. Kom ihåg nu, god jul klasse. Hopp, det är lika spännande jämt här. God jul klasse. Marie. Hej Marie. Hej. Har du tvn på? Nej. Det har du inte. Nej. Nej, för det är klasser från julkalendern här så. Det är det. Ja, hej. Har du inte TV2 på? Nej, det har jag inte. Har du några barn hemma då? Nej, de är inte hemma förstår jag. De är inte hemma. Vad trist är det? Ja. Ja, annars hade de haft chansen att få en julklapp. Vad säger du? Ja, jag sa det att de har chansen att få en julklapp om de har varit hemma. Jaha. Vad synd då. Men du, gå och slå på tvn så får du se fortsättningen. Ja, det får jag göra. Ja, det är bra. Tack. Hej då. Hej. Ja. Ja, väldigt, var de ute och sprang där, Marie? Får hålla ungarna hemma när klassen ringer, det vet du. Mm. Ja, vi såg lite snöskulpturer här om dagen. Va? Kommer ni ihåg den här fina snögubben som de gjorde nere på Lindvallen och den här fina dalahästen med massa fin färg på från Sälenstugan? Och alla de här skidorterna uppe i Sälen, de tävlar ju om det här vandringspriset. Klasses julkalenders vandringspris i snöskulpturtävling. Och idag ska vi titta på vad Tandodalen hittade på. Hör du, vad blir det här från dig? Ja, det här, jag vet inte, jag sköt bara om grovjobbet. Du är ansvarig för det alltså? Precis. Och det är ganska brett mellan fötterna där, vad säger ni? Ja. Vi har tagit fram en ritning här. Det är Hagbard handfaste. Och vi tänkte lägga på 2 skidor här. Så ska armarna vara ner åt sidorna. Då har vi skottat och byggt precis hela dagen. Och nu är vi klara med våran Tandodalen Hagbard Viking! Yeah! Visst var det en fin viking. Och så ni, Ingmar Stenmark var ju med och gjorde så. Här, prova att göra snöskulpturer. Ja, nu är det dags för vinterspelen igen. Ja. Hemlige Arnes vinterspel. Och nu är det dags för den andra grenen som är snöbollskastning. Och nu gäller det att pricka med snöbollen på en älg som står där. Och det är 3 stycken hål i den här älgen. Ett ganska stort hål, 5 poäng får man för det om man prickar i det hålet. Och ett lite mindre hål, då blir det 10 poäng. Och sen ett ännu mindre hål, då blir det 15 poäng. Och jag undrar hur det här ska gå, det är spännande. Vilket av hålen kommer du att satsa på? Vilka poäng? Det finns 10, 15 och 5. Jag satsar nog
någon på 15 där och sen tar jag 10. Och sen beror på hur bra det har gått då, så får jag väl ta någon femma där på slutet. Vilken tror du är den svåraste motståndare? Arne eller Lasse? Ja, Arne kan man ju räkna bort från början tycker jag. Men Lasse kommer nog vara hård. Hörru du, vad är det för stark? Men då har jag väl sett dig kasta. Åh, oh, det var nästan en halv. Ja. Du går på 10 sen. Åh! Ja! Åh, oh, vilken grej alltså! Åh, oh, jag är en halva! Ja, det var hela va? Ja, det okej. Vad är det kvar nu? Jag är kvar, du har en. Åh, oh, det var ju högt över alltså! Tror du att det här kommer räcka till segern nu? 20 poäng? Ja, Arne som jag sa förut här, det blir nog en lätt match. Men vi får se Lasse Åberg här, han kan nog få in en del. Men du är nöjd med din insats i alla fall? Ja, det är jag. Lasse Åberg gäller som lite av en favorit, kan du förklara det? Ja, det finns ju två olika tekniker. Man kan ju slänga med underhandskast, va? Och det anses ju lite säkrare, men samtidigt är det lite larvigt faktiskt om man är kille. Däremot om man är kille så slänger man ju så här med överhandskast och snärt, va? Något osäkrare rent pricktekniskt, men ändå are you a man or a mouse som jag brukar säga. Jag tror jag ska pröva överhandstekniken då. Får vi se vad Arne kör för styr. Ska du sparka in den eller? Nej, jag kör det där säkra. Det gör det? Så alltså. Ja, just det. Under. Ah, ja. Ja. Lasse, du kastar ju både snabbast och hårdast, men det var ju faktiskt flest poäng som gällde. Ja, jag är förkrossad. Jag skäms. Ditt berömda bollsinne, vart tog du vägen? Ja, det är svårt att säga. Jag är verkligen... Nu är vi ska få se på grejer. Jaha, ja. Och där fick faktiskt hemlige Arne en seger också. Det var skojigt. Då. Ska ta och fylla i det här, ska vi se. Då blir det en tvåa här då på hemlige Arne. Så. Och den 23 december, då kommer jag tala om vilka det är som har 13 rätt. Det kommer att bli väldigt spännande. Men jag har dragit två stycken idag här också. De jag har dragit är som har gjort en kopia på baksidan av kalendern. Och det är Susanne Fölin i Katrineholm och Ulrika Bengtsson i Harplinge. Bravo! Och det var de två jag hade dragit som hade prickat rätt att hemlige Arne vann idag. Och till er kommer jag att skicka en sån här fin mössa och en julklapp som ni inte får öppna förrän på julafton. Kanske alltså. Nu är det dags för Grantoppen. Ska vi se vad det blir för låt idag då?
Jag tror jag tar nummer 3 tror jag ska prova på. Det är alltid, man vet alltid inte riktigt vilken det är som kommer. Så där, så. Hoppas du kommer redan ikväll. Jag har varit så förfärligt mycket lydig och snäll. Du gamle man i lua så cool. Plocka fram dina paket och skynda hit som i fjol. Glöm inget jag skrev på önskelistan som var nästan en mil. Dataspel och med en radiostyrd bil och en hund. Ah, yeah! Jultomten kommer, hälsa till mig. I hans säck finns allt som jag vill ha. Jultomten kommer, tro till eller ej, och han köper allting som han ska. Du är min bästa kompis, jag kan lita på dig. Och vet att jultomten kommer lastad med grejer till mig. Hörru! Kolla din säck när du stoppar i. Inga långkalsonger, strumpor eller sånt tönteri. Och ingenting som morsan har sytt. Behåll det gärna själv för jag vill ha någonting nytt. Glöm inget jag skrev på önskelistan som var nästan en mil. Dataspel, moppe, en radiostyrd bil och en hund. Oh yeah! Jultomten kom. Ringer nu alltså. Jag tror jag hade hunnit en stund. Hallå? Hallå? Hej! Hej! Vem är det? Pernilla. Pernilla, hej Pernilla. Det är inte Pernilla Wiberg va? Nej. Nej. Det vet du vem det är va? Pernilla? Ja, ja. Var bor du någonstans Pernilla? Jag bor i Timsbron i Karlskoga. Karlskoga, jaha. Ja. Hörru du, vad kan det ha varit i det här paketet då? Ett sånt här ishockeyspel. Ett ishockeyspel, det är rätt! Bravo, bravo, bravo! Du, Pernilla, ska jag, tycker du jag ska öppna det nu eller ska jag skicka hem det så får du öppna det på julafton? Du kan skicka hem det så jag får öppna på julafton. Då skickar jag hem det så får du öppna det på julafton. Ja. Hur gammal är du, Pernilla? Jag är 9 år. 9 år. Och du vet hur det här går till, va? Ja, och... Tittar du igår? Ja, jag tittar varje dag. Du har tittat varje dag. Ja, men du har sett att vi har att jag har ändrat lite grann va? Ja. Ja, just det. Så att du vet att jag kommer att dra ut och sen så får du säga. Jag visar inte de här 5 paren först. Nej. Ja, just det. Men du vet att om du får 5 par ja. Rätt, då vinner du de här fina julskidorna. Ja. Och stavar. Ja. Och får du 4 rätt, då får du en sån här fin hjälm och glasögon och pjäxor. Ja. Och 3 rätt, fleecetröjan, 2 rätt, klockan och 1 rätt, så har du mössan. Ja. Ska vi börja då? Ja. Ja, det är bra. Då har du 45 sekunder på dig från nu. 2:an. 2:an. Nej. 4:an. 4:an.
Åttan. Ja, det fick du in den. Tvåan. Tvåan. Nej, det var en annan. Tian. Oh. Och den då? Det är tvåan. Var det tvåan? Nej, det var inte heller. Fyran. Där fick du in. Och sen tar vi den då? Tvåan. Titta. Och sen tar vi den. Ettan. Ettan. Nej men titta vad bra. Du fick ihop dem. Bravo, bravo. Du, då har du fem par ju. Mm. Vad bra, då har du ju vunnit skidorna och stavar. Ja. Och du har pjäxor och glasögon och en sån här fin hjälm. Åker du skidor? Ja. Det är bra. Var åker du skidor någonstans? Jag åker i Lundnede. Det är en jättestor backe. Är det en jättestor backe? Ja, inte sådär jättestor. Nähä. Okej. Okay. Vad bra. Du, och sen en fleecetröja. Ja. Och klockan. Och sen har du vunnit den här också. Ja. Grattis! Mm. Vad bra. Då kommer det hem till dig här strax. Ja. Tack för att du ville vara med. Ja. Hej då! Hej då. Kom ihåg nu allihopa. Granpynt ska ni skicka in. För jag har många granar oklädda än. Och det skickar ni in på Granpynt 20940 i Malmö. Och så är det Granens Nyheter. Fina initiativ. Och ja, ifall det har hänt något skojigt eller någonting sånt. Så skicka in det till Granens Nyheter 20942 i Malmö. Nu är det slut för idag. Tack för idag. Allt kan hända och det händer här i klassens julkalender. Den är aldrig någonsin likadan. Här finns ett av tomtebruset och det barrigaste suset från den svenska skolans högsta gran. Allt kan hända och det händer här i klassens julkalender. Koka korv och käka knaperknäck. Klappa dina julkattsänder här i klassens julkalender. I ett hörn står tomtens stora säck. Allt kan hända och det händer här i klassens julkalender. Den är aldrig någonsin likadan. Här finns ett av tomtebruset och det barrigaste suset från den svenska skolens högsta gran. Allt kan hända och det händer här i klassens julkalender. Koka korv och käka knaperknäck.